Det här är svenska sushiköket. Jag och Li brukar vara här och äta jätteofta och hon älskar deras sushi. Men vi ska inte äta här idag, utan vi ska äta här borta. Och detta är svenska streetfoodköket. På fredag har de premiär, den 30:e alltså. Men idag så är jag och Li här för att testa deras meny. Spännande. Li tog en patty smash utan lök och jag tog en Reuben sandwich. Jag tog en fancy fries och Li en dirty fries utan lök och jalapeno. Och sen tog vi en varsin corn med parmesankräm. Jag måste nästan säga att alltså, det är inte lite mat man får när man kommer hit. Så att beställ tillsammans med någon. Li testar pommes fritten. Och alltså, jag skämtar inte. Den här pommesen är fantastisk. Mackan lika så. Smakerna, de exploderar i munnen. På riktigt. Det här var nog bland det sjukaste vi har varit med. Den här pommes fritten som jag äter just nu, det är den absolut godaste jag någonsin ätit. Och majsen, nu äter jag lite fel. Men det här var också sjukt gott. Även picklad lök och gurka tillsammans. Fantastiskt! Uff, så jävla gott. Det blev så mycket så vi måste ta med oss. Det här är en upplevelse vi aldrig kommer glömma bort.